Hello, I'm Amanda Meyer and you are watching Backstage with Bella. Hej, jag heter Bella och idag är jag hemma hos Amanda Meyer. Hej Amanda. Hej. Grattis på födelsedagen i efterskott. Du blev 18 förra veckan. Ja. Hur känns det? Det känns jättebra. Jag har verkligen längtat länge. Förstår det. Hur firade du? Jag åt middag med familjen och lite kompisar. Och sen gick vi ut några stycken. Ja. Du åkte till London också med systrarna, förstår jag. Ja, precis. Jag var där förra veckan och så hade jag spelning i onsdags. Ja. Hur gick det? Det gick jättebra. Det var jättekul och det är så kul att se att det faktiskt kommer folk dit. För jag vet ju inte, det känns speciellt att man har fans där borta liksom. Precis, det har det blivit några stycken nu. Ja. Men det har varit mycket resande för dig de senaste 2 åren, eller hur? Ja, eller senaste året har det väl varit mest. Jag har varit i London några gånger. Jag har spelat där 2 gånger. Så har jag varit i New York och i Spanien också. Gud vad kul. Ja. Jag såg dig på Debaser förra året när du spelade, men då spelade du själv. Nu har du ett band på scen också, eller hur? Ja. Vilken skillnad blir det liksom när du spelar? Det blir en väldigt stor skillnad. Eftersom att när jag kör själv så låter det ju, alltså då blir låtarna mer akustiska liksom. Så när jag kör med bandet då låter det precis som på skivan. Och det blir mer liksom mer drag när jag kör med bandet men jag tycker båda är lika kul faktiskt. Men det blir en annan, jag kan tänka mig för de som kommer och kollar också, att det blir en annan upplevelse. Ja, när jag kör själv så blir det nog kanske lite mer personligt också, för då kommer jag mycket närmare publiken också. Så. Men det har hänt mycket. Hade du kunnat tänka dig det här för 2 år sedan, att det skulle bli så här? Nej, aldrig. Nej, verkligen inte. Det har gått väldigt fort. När jag var 14, alltså 2008, så spelade jag in 3 covers med en kille som heter Tom. Mest för att det var en kul grej. Och sen så... kommer bli det hela tiden. Så ringde Tom upp mig 2 år senare och berättade att han hade spelat upp de här coversen som vi hade spelat in för Johan som har skivbolaget Labrador. Och att han var jättenyfiken och ville träffa mig. Och det lät ju såklart hur kul som helst. Ja, men verkligen. Vad var det för låtar du hade spelat in då när du säger covers? Det var Your Song med Elton John. Och så Samson med Regina Spektor. Och Hallelujah. Okej, men det är ganska svåra sånger att sjunga. Ja, men... Mina favoritlåtar. Okej, klassiska. Kul. Men det är fortfarande Tom du jobbar med nu när du går till studion som idag till exempel. Precis, ja det var ju hos Tom. Så att, det är jättekul. Nu spelar jag en trummor i mitt band. Så att, det är kul. Du håller fast vid rötterna ändå liksom, ja, där du började. Ja, precis. Ja, men han vill vara med liksom och köra. Kanon. Men nu är det så att du skriver inte låtarna helt själv, men du har en viss påverkan. Hur funkar det? Ja, precis. Det är olika artister från Labrador som har skrivit låtarna till mig. Och sen har jag, alltså när jag träffade Johan för första gången så frågade han om jag skriver egna låtar. Och det gjorde jag inte. Jag hade aldrig skrivit en låt förut och så. Men då sa han att jag kan ju skicka några demos till dig så kan du lyssna på dem och kan vi ens kolla om det är några som du tycker är bra liksom. Och det gjorde han och det var ju flera låtar som var jättebra så då började vi spela in dem. Och sen så har jag liksom, vissa av dem hade knappt text och vissa var väldigt ofärdiga så jag har ju varit med liksom ända från början och liksom fått ändra om det är något lite så här, text i låtar som jag känner att jag inte kan stå för eller som inte passar mig så har jag fått ändra det liksom. Så jag har ändå varit med ganska mycket även om jag inte har skrivit låtarna. Men... Vet du vilka artister det är som har skrivit låtarna? Det är Johan Angegård bland annat som har skivbolaget och Filip Ekström. Och sen Pelle Karlberg. Ja, det är väl de 3.
Kul. Och, men har du funderingar på att skriva någonting framöver också med text och sånt? Eller? Ja, absolut. Det är ju liksom, det är ju mitt mål att börja skriva egna låtar. Det är svårt, men jag tror att det tar ju tid liksom, så man får ju sätta sig ner och bara börja liksom, testa. Så men jag ska börja skriva med Tom och några andra så att man kommer igång lite. Kul. Och hur tror du det kommer låta då? Kommer det vara ungefär samma stil? Alltså, det är väldigt svårt att säga. Det är, eftersom att jag aldrig har skrivit egna låtar så jag vet inte. Vad lyssnar du på själv för musik? Just nu lyssnar jag mycket på Anne Brun på hennes nya platta. Tycker jag är jättebra. Och sen har jag lyssnat väldigt mycket på Bon Iver, Anna Ternheim. Går du mycket på konsert själv? Inte jättemycket faktiskt. Nej. Men jag kan tänka mig att du har 2 stora systrar. Man blir mycket influerad av dem när det kommer till musik och så, eller? Ja, absolut. Det är ju, alltså, när jag var yngre så lyssnade jag på det de lyssnade på. Så att de har ju inspirerat mig jättemycket. Precis. Den här låten Skinnarviksberget, det låter som något som du skulle kanske ha skrivit lite själv. Eller är det... Det har jag faktiskt inte gjort. Nej. Men det är ju en av mina favoriter. Den är väldigt bra. Det känns när du sjunger, du verkligen lyckas ändå nå ut. Det känns verkligen som att det kommer från hjärtat när du sjunger. Det måste vara en väldigt speciell kvalitet som du har ändå. Ja, alltså det... Ja, jag vet inte. Det var en av de första som Johan skickade. Och den kändes liksom direkt att det här känns som jag. Liksom. Men verkligen. Det är skönt. Du kan ju köra rätt det. Det är speciellt. Jo, men jag tänkte på det här när ni var i London med systrarna och så. Familjen är viktig för dig, det har jag förstått, eller? Verkligen, jätteviktig. Ni gör mycket tillsammans. Jag menar nu när du inte har varit 18 så har föräldrarna fått följa med och liksom... Ja, precis. De har ju varit lite tvungna att göra det eftersom att jag inte varit 18 och då till en början så var ju de tvungna att följa med in liksom, till stället där jag ska spela. Men nu så är det liksom okej. Och nu när jag är 18 så är det helt rätt. Men men de har verkligen stöttat mig jättemycket och det känns jättebra att Var det någonsin någon gång att det blev svårt att du skulle spela någon gång och sen så sprang pappa på toa och så stod du liksom eller var det något sånt någon gång liksom att du fick problem eller så? Nej, så har det väl inte varit, men kanske det var någon gång jag ville stanna kvar efteråt med en kompis och då hade mina föräldrar precis gått ut och då stoppade ju vakten pappa och sa att nej, men det går inte. Nej. Ja, det är bra. Man måste fylla med, annars ska jag gå iväg. Attans. Ja. Men vad kommer härnäst nu då? Eller vad händer i sommar och höst? Och... jag ska spela... Nästa är Peace and Love här i Borlänge. Och sen så ska jag spela på Emmaboda, en annan festival. Sen så har jag lite olika spelningar här i Sverige. Sen i september ska jag ju till England. Just det. Och sen så även Paris och sen USA också i höst. Gud vad kul. Så att det blir, det kommer nog bli en del resande också. Ska du in med skolan också? Eller hur är planen? Precis. Jag har ju 1 år kvar. Det får gå ihop på något sätt. På något sätt. Verkligen. Vad ser du fram emot mest nu då? Vilken spelning eller vilken händelse? Efter att du fyllt 18 menar jag. Det var en stor alltså det är väl nog Peace and Love. Det är om typ 2 veckor nu. Och jag har ju aldrig spelat på något så stort ställe. Det är 50 000 människor där tror jag. Så att det ska bli jättekul. Gud, det förstår jag verkligen. Har du varit själv på festival förut? Jag har varit på en festival på Emmaboda var jag i förra året. Men nu ska du stå på scen istället. Ja, det känns lite konstigt men det ska bli jättekul. Gud vad kul. Nu ska vi se. Just det. Och vad är det du vill uppnå då? Vad är din dröm med artisteriet? Vad är min dröm? Att kunna släppa egna låtar. För det första. Och sen få resa och spela så mycket som möjligt. En av de bästa sakerna jag vet är ju att spela live.
För då får man liksom möta publiken på riktigt. Och, så det är väl det jag vill göra mest av allt. Och, ja, sen så har jag inte så jättemycket planer. Jag tar det lite som det kommer. Ja. Häftigt. Nu är det lite löjligt kanske, men Sverige ska vara med i Melodifestivalen. Eller ja, vi ska ha Melodifestivalen nästa år. Är det någonting du har funderat på att vara med i något sånt? Nej, det tror jag inte. Det pratades lite om... jag fick någon förfrågan och så här, men det känns inte riktigt som min grej. Nej. Nej, inte. Nej, jag tänkte inte heller det, men man vet aldrig. För i Sverige är det ändå lite annan grej. Nej, man vet ju aldrig. Kanske om några år står jag där. Men det finns mycket så här musiktävlingar, du vet, om typ Idol och så vidare. Var det någonting som du funderade på att göra själv innan du fick det här samtalet från Labrador? Faktiskt inte. Många av mamma och pappa och så kompisar har liksom flera gånger sagt nu du ska tacka in till Idol eller jag ska anmäla dig och så här. Men jag vet inte. Det har också varit en sån grej som inte riktigt känns som jag. Jag vet inte, det går ju rätt fort liksom. Om man väl kommer in på Idol och kommer med och så ska man stå där i tv liksom. Det går rätt fort och det är för mig så det passar nog bättre att det tar lite längre tid så att jag liksom får vänja mig, tror jag. Du vill skriva egna låtar, det är din sån dröm. Men har du någon sån, jag tänker så här, där skulle jag vilja spela liksom om 10 år. Eller det samarbetet skulle jag vilja göra om... Nej. Vi får ta det som det kommer. Ja, men då säger vi det. Ja. Du får kolla på Amanda Meyer online och se henne live i sommar också. Tack så mycket. Tack själv.